Egen folk order gå upp till skogen och formera attacker om. Så man kan slå lågt det systemet. Ja, man ska gå. Först gå in en order i alla fall. Det är fantastiskt. Jag kan ge de här orden. De här får order gå fram till elden och bilda attacker om. Nej. Den stärkande effekten av vistelse i Spanien. Nu har vi vår teori klar i alla fall. Det var inte alls attackkolonnen som gick till anfall mot engelsk linje. Men marschkolonnen, det är inte klara att vi gick snig. Men hur ska du få plats och spela lite? En hel del så ja. Lite är väl bortskjutet innan det är dags att göra något. Typiskt Christer kommer. Ja, så här gör man Christer. Den här befäl av den, så där har vi inga namn på. Ger ordet till de här två att gå fram en och bilda skirmish och sen rycka framåt vidare mot huset. Rycka fram, då blir det lyckas med 6 och jag har bara 9 på den här delen. Då lyckas med 3. Ah, det är lysande. Då gör jag alltså 24 mål och slutar som skirmish. Ska vi inte röra vara öppen? Jag visste inte när jag kom om det var någon strategisk plan. Det brukar vara öppen. Ja, fast det börjar bli kallt. Ja, men då. Då kanske det inte brukar vara öppen längre. Nej. Det brukar inte vara så isande antagonism med hela sidorna. Haha. Jag läser faktiskt Ulf Coopers bok om Tal Eral. Han försöker försvara. Jag tycker han är en ganska sympatisk skurk, men för det är ju bara typ en fråga om tid. Bilda! Vinkat! Attack och lång och ryck sedan framåt. Åh jävlar! Det bästa är att jag tar och lär den där New Bean Wannabe in Christer liksom i framtiden. Jag tycker det var årgivning av väldigt annorlunda i effektivitet. Jag tänkte, han kommer egentligen spela fransman, man har såhär sjuka befälssiffror, man kan ge mest komplicerade ord, man exekuerar så här. Alltså det är ju var förvånansvärt enhetlig. Då tar vi artillerikavalleriet, rider fram och bildar kavalleribrigaden, rycker fram hit och bildar en fin linje. Får snäll på fingrarna. Jag brukar gå och rätta till i alla fall. Den behöver jag flytta, shit. Armégeneralen ger order till fotartilleriet och går på kullen där och stör upp. Oh, Jesus. Men. Det känns så skönt att vara på den här sidan för en gångs skull. Alltså. Vi såg ett namnbåt och sen var det en kanon där. Jag har ju två skillnader. Hästar för hästar du vid handen. De är ju där. De går ju emot. Som ett urverk. Och själv så flyttar befälhavaren Bessier sig just nu i centrum. Han säljs på kunden. Så. Så det är bara en stackars general som står längst. Ja, han. Enda du går ut med. Ja, framförallt det. Ja, just det. Jag glömde bort the big tricks. Det är inte preparage primer, jag måste göra en. Det är ganska mjuka rörelser. Är det filmkamera? Ja, just det. HD-kamera. Har herrarna börjat? Min fru har bokat in mig två år framåt. Ja. Det gjorde hon redan i november. Närmaste två år så är det väl salut. Det blir inget mer att göra än att... Tourette, höj och värja! Charge! Det är initiativ, ja. Just det. Precis. Just initiativ. Jag tror
tror att lite mer öppen yta skulle inte ha skadat. Nej, i Spanien, men där i oss Visst är de här mina va? Okay. Jag kan meddela att er företrädare förening har nu inlett stambytesförfarandet. Vår? Ja, det är en ljusak som behövs. Nej, det är ingen ljusak. Byta stammar är ju bra. Personligen, om jag skulle flytta någonstans skulle jag aldrig flytta till ett ställe som inte har stammar. Så du ser helt underbart. Då ska du ha groteska bra saker. Handsmart.